Hejsan svejsan och välkomna till Sportpublik Extra där vi idag bevakar den fjärde omgången av bandyportföljs Allsvenskan. Vi ska följa matchen mellan Bollnäs-supporten Gösta Bejas Nordgren, hans finurligt gömda Explorer och en spärrvakt på Skarpe Nord. Och så är vi förstås med under världskupphoppningarna på Skandinavium där 20 hästgalna fjortisar från Bollebygd försöker forcera Hugo Simons gylt. Men först över till den nyligen avslutade presskonferensen med fotbollshuliganlandslagets kapten Stolle Modin. Ja, välkomna. Ni vet ju anledningen till att vi har kallat hit alla medier, och det är förstås att vi nu är klara med uttagningarna inför möjligheternas match. Det är den viktiga läktarmatchen mot de jävla danskarna i Köpenhamn. Och vi har ju en del otur i våras och problem med dödsfall i höstas och långa fängelsestraff i vintras. Men här är den gällande laguppställningen. Målslakt är Ove Gago Rubank. Sexpackslinjen från höger, Arne Lillhitler, Skinnhuvud, Glenn Stålkäken, Näve, Sigge Storgöbels, Heil och Erik Brutal, som har varit väldigt brutal på senaste tiden och debuterar här. På snittfältet Henry Stiletten Hugg, Rune The Ripper Johansson, Conny Huggan Meisel, och i motorcykelkedjan Ernst Knogjärn, Lasse Flaskhals och Glenn Lilldråpan Johansson. Det är några frågor då till att börja med här på uppställningen. Stolle, ja? Är det inte vågat att ta ut Huggan efter den här plattmatchen han gör mot ett gäng GTX-supporter i lördags? Ja, men inte minst nu när vi får rapporter från Italien att Kent Liljingis Kätting är inte klackens viktigaste spelare i toppmötet mot Fiorentinas tvåplatslaktare. Ja, jag har pratat med båda killarna och tagit hem polisprotokoll för att få en objektiv bild av hur de gör matcherna. Och det är en chansning, men Liljingis slår upp en gammal skada när han får en säck tegelsten i huvudet. Och när det gäller Huggan så går det snett redan i matchöppningen när de här Jitex-brudarna får in en snabb skrevspark och peppar i ögonen på han. De är svårspelade och kastreringsskickliga om man inte snabbt kan få dem våldtagna och lemlästade. Men, jag tror att han har betydligt mer att ge, även med sopranröst. Varför är det så få utlandsproffs? Inte ens Järnspett är ju med. Jag tycker att våra svenska grabbar på hemmaplan gör en fin säsong i våras. Det flyter mycket blod, man mot man-märkningarna fungerar och det är offensiva tag som gör att genomsnittet på publiken är runt 30 cm och får sys med 70 stygn, och sånt tycker jag ska premieras. Ja, men även om det bara är en sån här vanlig ovänskapsmatch mot danskarna, så är de ju otroligt bra på att skalla. Hur ska vi behärska luftrummet med det här laget då? Men vi tror då att våra skrevsparkar ska nog kunna vinna i längden, och alla minns väl när vi gör vår ragmatch på idrottsparkens härmugg förra året när Gorgo, Styckan och Lillhitler spyr ihjäl fyra kroppsbyggare från Odense. Oerhört starkt. Två av våra svenska grabbar är med i år igen, och att Styckan dör i pissoarkvävning, det vet jag att grabbarna gärna vill hända. Hur förbereder ni inför matchen? Är det sant att det blir uppvärmning med rätt mobbing och ölfylleri i centrala Köpenhamn? Ja, vår uppläggning vill jag av naturliga skäl inte närmare gå in på, av rent kriminaltekniska skäl. Men man kan väl säga att vi måste putsa tekniken, det har sagt till killarna. Speciellt på skjutvapensidan och när det gäller tillverkning av trampminor och splitterbomber och sådana saker. Bilvältning, läktardemolering, kast med liten polishäst och andra konditionskrävande spelmoment vet jag att vi redan har i kroppen. Och där räcker det nog med lite skrotning av färjan till Helsingör, stormning av Tuborg-bryggeriet som uppmjukning och förberedelse. Men hur tror du att det går för Sverige på inneplan då? Förlåt, va? Ja, alltså för fotbollsspelarna, på landslag i fotboll helt enkelt. Ja, det vet faktiskt inte jag. Jag har inte haft tid att bry mig om det. Vi har vår sport att tänka på, och då hinner man inte sitta och glo på någon jävla läderboll. Men nu måste det väl vara själva fotbollsmatchen? Vem är du, och är du så jävla bra själv då?